står ju räck här, kör. Räck, ja men ska jag bara hoppa in? Ja, hoppa. Hej, jag heter Nathalie. Jag är 16 år och jag bor i Lindesfäll. Hej, jag heter Vilma, jag är 15 år och jag bor i Lindesfäll. Nathalie, kom ut! Gå rakt ner! Nu fan, stäng! Gå in igen!